Välkommen, Mr. Jim här. Hur bra är egentligen konstnärer på att göra riktigt fina avbildningar? Låt oss se vad Pedro skapat. Det här var ingen vidare. Näsan ser jättekonstig ut. Kom, ska visa hur jag gör. Den här kopiatorn har 16,7 miljoner färger, till skillnad från dig, Pedro. Och den här funkar i nätverk, till skillnad från dig, Pedro. Och den här är bärbar, till skillnad från dig, Pedro. Vad tycks? Fantastiskt. Förr var jag en teknikhatande känslomänniska, men nu jag är omvänd. Välkommen in i framtiden, din gamla progrotta. Precis.